När man ska transportera sina skattlådor så kan man sätta dem i en väl rengjord skottkärra. Gärna på ett upp- och nedvänt tak som är extra rent, och sedan lägger man ett tak ovanpå när man transporterar. När man gör rent sina kupknivar så är det bra att ha 2 stycken så man kan gnugga mot varandra, som ni ser här. Därefter så kan man lägga dem i sin upphettade rökpust, och där får de stå några minuter. Var försiktig när du tar i dem igen, för de är varma.